Kan du berätta lite om bakgrunden till att det står Yoda på dina klubbor också? Ja, det var bara långt tillbaka ett skämt som Shorts hade tagit upp ett smeknamn. Och sen hade han, Warrior-representanten, var i stan då under tiden. Så då bytte de och sen har vi aldrig bytt tillbaka. Så gamla smeknamnet sitter bak på klubban. Ja, Shorts har mycket roligt för sig. Jag tror det var bara den... Han har sina perioder. Där var vi en... Ett års Yoda-period eller något sånt där. Det kommer fler sen dess. Men vi har bara inte bytt på klubba. Spelar du fortfarande med samma vinkel som Peter Forsberg? Nej, den har ändrats lite grann. Den är lite mer lik Erik Karlssons. Hur kommer det sig att du tog den från början då? För jag vet att du spelar väl med Forsbergs vinkel från början? Ja, jag hade den länge. Det var i slutspelet hemma under lockout-året, första året där. Så jag minns inte varför. Jag tror jag hade slut på klubbor och vi var borta mot Färjestad. Och snodde jag en av hans och sen var det bara att jag fortsatte lira med den. Sen hade vi... Vet jag, man utvecklar utrustningen hela tiden och så var det testa en annan vinkel och så byggde jag om den lite grann bara. Så har jag kört med den i säkert 5, 6, 7 år eller sånt där. En klubbfråga till också. Jag la ut en bild på knopparna här utifrån Bredbyn och jag har inte fått så mycket reaktioner på någonting. Kan du bara berätta var knopparna kommer från historien där? Jag har alltid spelat med träklopp i klubban. Jag minns inte vilka det var som tillverkade den och sen... För några år sedan, det måste ju vara samma där, 5 år sedan, 6 år sedan. Då slutade de tillverka och skulle de göra dem rundare och lite annorlunda. Så då hade jag bara typ 2-3 kvar. Så då tog jag dem till Svenna ute i Bredbyn och frågade om inte han kunde göra dem. Så det här brukar han skicka ett stort last. Men nu har ju, de här knopparna har ju varit så bra så nu är jag bara att ta ut dem ur en klubba och stoppa ner dem i nästa. Så att de är Bredbyn-knoppar.